Och vi ska tillsammans få gå in i den fjärde och avslutande delen av våran serie kring Jona bok. Och dagens tema är Guds vilja och min. Jag hoppas ni alla har fått en sån här predikoram, och så vänder ni på den så har ni dagens text, så ska vi få lyssna till den då. Det som har hänt innan är ju då att i kapitel 1 så talar Gud till Jona och säger till honom: åk till Nineve och berätta för dem om att de ska omvända sig till mig och bort från sin ondska. Och Jona, som är då jude israelit, vill absolut inte åka till Nineve, ett förfärligt folk. Ett folk som är farligt och som dödar och står för mycket elände och ondska. Så han väljer att åka västerut istället för österut. Kapitel 2 så sänder Gud en val som fångar honom. Och i valen, så, eller fisken som det står, så kommer Jona till insikt om att Guds väg är bättre än min väg. Och han ber Gud att fylla honom med sin nåd och kraft. Och fisken spyr upp Jona på land igen. Därefter beger sig Jona hela vägen i kapitel 3 till Nineve och berättar om att folket ska omvända sig. Fullt övertygad om att de kommer absolut inte omvända sig, dessa ondskefulla människor. Och han säger att gör ni inte detta så kommer Gud straffa er. Men de omvänder sig. Och då är vi framme i kapitel 4 på Jonas reaktion inför det som Gud gör. Och när deras, Guds och hans vilja möts. Han får då höra att Gud drar tillbaka sin vredesdom mot nineviterna. Och då står det i vers 1. Då blev Jona mycket missnöjd. I vredesmod bad han till Herren: Herre, var det inte det jag trodde redan där hemma? Det var därför jag ville fly till Tarsis förra gången. Jag visste ju att du är en nådig och barmhärtig Gud. Sen till vrede och rik på kärlek. Beredd att ångra det onda du hotat med. Så ta mitt liv. Herre, det är bättre för mig att dö än att leva. Herren sade: har du skäl att vara vred? Jona lämnade staden och slog sig ned öster om den. Där byggde han sig en hydda så att han satt i skugga medan han väntade på att få höra hur det skulle gå med staden. Herren Gud lät nu ett kurbit träd växa upp över Jona. Det skulle skugga hans huvud och befria honom från hans missnöje. Jona blev mycket glad över kurbitsen. Men i gryningen nästa dag lät Gud en mask angripa trädet och det vissnade ned. Och i soluppgången lät Gud en glödhet östanvind blåsa. Solen brände Jonas huvud. Han var nära att svimma och önskade sig döden. Det är bättre för mig att leva än att dö, sa han. Då frågade Gud honom: har du skäl att vara vred för kurbitsens skull? Jona svarade: jag har alla skäl i världen att vara vred. Herren sade: du bekymrar dig för ett träd som du inte har lagt ned något arbete på och som du själv inte fått att växa, som kom till på en natt och försvann på en natt. Skulle då inte jag bekymra mig om Nineve, den stora staden där det bor över 120 000 människor som inte ens kan skilja på höger och vänster och dessutom många djur? Som inledning så har jag lagt in en bild till höger bara med en blomma här av lite kuriosa. Det här är ju en dalmålning, ett av de mest kända dalmålsmotiven. Och det här är en kurbits. Så, att, så här, det här dalamotivet som finns, ett av de mest vanliga, går tillbaka på den här växten som finns i Jona bok. Men jag ska inte fördjupa mig och försöka hitta olika utläggningar kopplande mellan denna blomma och texten på så vis. Men vill ändå passa på att lyfta upp för den konstnärligt intresserade. Som inledning har jag skrivit att Jona är vårt exempel och att han lär oss att punkt 1 fundera, punkt 2 föras hem och punkt 3 förändras. Men Jona, han är vårt exempel. Hela Gamla testamentet är på många sätt ett exempel för oss. Inte ett exempel i bemärkelsen allting är perfekt, men ett exempel på hur vi som människor och mänsklighet ofta eller på många sätt reagerar och agerar i våra val och i vårt möte också med Guds
vilja. Och på så vis är det väldigt spännande att gå igenom olika gamla testamentliga texter. För det är också så att Jesus, han berättar att hela gamla testamentet talar om honom. Jag nämnde det lite mer ingående i vecka i den andra delen av Jona kapitel. Men jag har lagt in samma bibelord, så för den som är intresserad, gå hem och läs dem. Men bland annat står det i Lukas 24:27. Och med början hos Mose och alla profeterna förklarade han, det vill säga Jesus, för dem, det var två lärjungar, vad som står om honom överallt i skrifterna. Överallt i skrifterna. Så det betyder att i den gamla testamentliga texterna, i alla texterna, så berättar det något som är värdefullt för oss att ta till oss, så att Jesus Kristus ska bli ännu större för både oss och våran värld. Och vad betyder det här i Jona kapitel 4? Jag hoppas vi ska få ett smakprov i alla fall på det. Det första som jag vill lyfta fram idag, det är att Jona, att han lär oss att fundera, ifrågasätta. Jag har skrivit som huvudvers för den punkten, vers 9. Gud säger, är det rätt för dig att bli arg? Och Jona säger till Gud, ja, jag har rätt att vara arg ända till döds. I kapitel 4 så märker vi tydligt hur Jona och Gud diskuterar. De diskuterar ganska vilt. Det är liksom morbida uttryck som Jona använder sig av. Han är nästan kanske i kanten av någon form av bitterhet, kanske till och med någon form av depression. Alltså livet är svårt för honom, han är besviken, han är sårad kanske till och med. Och så märker vi detta. Och det här lär oss en viktig grundsak. Att också du och jag kan diskutera vilt med Gud. Jag är 16-17 år gammal och jag hade råkat ut för en sak som gjorde mig ganska ledsen och irriterad och vred. Och av en händelse så stötte jag ihop med en av våra ungdomsledare i kyrkan då, som var 19 år, 18-19 år någonstans då. Och han berättade för mig att ibland när han inte förstår varför vissa saker händer, då har han gått ut typ i skogen, sa han, och samtalat ganska högljutt med Gud om det. Jag har ibland ropat och skrikit på honom. Först kändes det där främmande för mig, därför att jag är ingen person som överhuvudtaget ropar och skriker på människor. Det ska extremt mycket till. Men jag kände också att det där är ju inte rätt. Jag kan väl inte kritisera Guds tanke eller Guds plan eller det jag är med om eller bibeltext jag inte förstår. Jag upplever att det nästan var som synd att göra det. Men när man möter Jona märker man att här i kan det till och med ligga en skatt begraven för en och annan av oss. Jag vill förtydliga vad jag menar med detta. Jag har skrivit som en punkt för er. Jona, eller Jonas. Jona tänker, reflekterar, ifrågasätter. Och sen har jag skrivit kursiverad stil med Gud. Det finns många människor som diskuterar och funderar och kritiserar och ifrågasätter om Gud. Alltså man har mött någon som stod för någonting. Man tar avstånd ifrån det. Man kan dissekera en vers eller en bibeltext och försöka vända upp och ner på den. Och poängen är mest att göra detta. Och det är inte den kristna vägen. Den kristna vägen är att se att Gud finns på riktigt. Och att jag kan ta den debatten eller den striden eller den diskussionen tillsammans med honom. Ni har fått tre bibelverser som man kan läsa hemma där Gud vill samtala med oss. Jag ska ge er några fler exempel här. Lyssna nu, fokusera. Det är ungefär 30 sekunder, en minut. Här kommer 10 exempel som förklarar att Gud vill samtala med dig och mig och sitt folk. I Jona bok möter vi frågan, är det rätt för dig att bli arg, frågar han. I första Mosebok 3, var är du? Vem har sagt att du är naken? Vad är det du har gjort? Säger Gud till Adam. I kapitel 4 i första Mosebok säger han till Kain, var är din bror Abel? Vad har du gjort? I första Samuelsboken 13, vad har du gjort? Jesaja 6, vem ska jag sända? Vem kommer att gå för oss? Matteus 16, alltså Jesus, vem säger ni att jag är? Matteus 20 säger Jesus till en person som ber om hjälp, vad vill du att jag ska göra för dig? Lukas 22, är du här för att förråda människosonen med ens kyss? Och sista exemplet, Paulus, innan han hade blivit omvänt så kallades han för Saulus eller Saul. Och då kommer Jesus som en uppenbarelse för honom och säger, Saul, Saul, varför förföljer du mig?
Listan kan göras betydligt längre. Poängen är dock tydlig. Gud är intresserad av att samtala med dig och med mig. Vad betyder det här för en församling också? Ja, det betyder ju att vi behöver ge utrymme för detta. Uppmuntra till ifrågasättande. Uppmuntra till det som också Jona lyfter upp som helt legitimt. Att ha frågor och funderingar och ibland inte förstå. Till och med vara upprörd eller arg. Jag ska snart visa ett alternativt sätt som man kan göra detta. Som inte är lika fruktbart som Jona också lär oss lite senare i texten. Gud har ett syfte med sina samtal och sina frågor till oss. Han vill nämligen att vi ska få blicken fäst på honom, lära känna honom bättre, lita på hans vägledning. Jag tänker i en sån enkel sak som min relation till min hustru. Ofta har jag det som exempel på olika sätt. Därför att Gud är en relationell Gud. Så att om det inte fungerar med mig i relation till en annan människa, är det tveksamt om det fungerar med Gud. Han har skapat oss att vara i relation till andra människor. När jag inte förstår saker som min hustru gör, eller hon kanske inte förstår saker som jag gör, och jag inte tar upp det, så ofta missförstår jag. Så ofta kan det leda till en spänning hemma. Men när jag tar emot till mig, när det är saker som är lite svårare, och säger du, så här känner jag, så här tänker jag, vad tänker du? Nästan alltid leder det till en oväntad öppning. Och det Jona lär oss, det är att inte bara ifrågasätta eller fundera om Gud, utan göra det tillsammans med honom. Och det var det min ungdomsledare lärde mig. Och jag förstod sedan, han har rätt. Jag kunde komma med min glädje till honom. Men när frågorna kom, eller svårigheterna kom, då var det som att den dörren automatiskt stängdes. Och jag tänkte, det här är mitt problem. Min fråga. Jag har skrivit som Apostlagärningarna 2 där att Gud har ett syfte med han kommer med sina frågor. Man kan ju fundera på, men hur fungerar detta att samtala med Gud? Ja, nu ska jag ge ett exempel som en del upplever som att så här hör de Guds röst. Petrus håller sin första predikan. Han har fått en helig andes gåva på pingstdagen. Det samlas 2-3 tusen människor utanför platsen där de är i Jerusalem. Och han predikar där för dem om att följa Jesus. De som lyssnar där har ju inte någon tidigare förkunskap, och det berättas följande. Att när de hörde detta, det vill säga Petrus tal om att ta emot Jesus, högg det till i hjärtat på dem. Högg det till i hjärtat på dem, och de frågade, bröder, vad ska vi göra? Ofta talar Gud genom att mjuka upp vårt samvete genom sitt ord. Alltså vi råkar ut för någonting och vi upplever att Gud talar till oss. Jag skulle kunna fördjupa oss i detta vid något annat tillfälle. Det gör vi inte idag. Men det är någonting vanligt. Man upplever i sitt samvete att Gud leder den. Och nu är det våra samveten är ju allas mer eller mindre skadade. Vi är en del av syndafallet. Och det är därför Guds ord är så viktigt för oss. Ju mer vi får ta till det, meditera över det, fråga om det, låta det beröra oss, ju mer mjukas vårt samvete upp och Guds ledning blir tydligare för oss. Det är det ena som händer i den här texten. Jona lär oss att fundera. Det andra som han lär oss är att föras hem. Gud säger i vers 11 här, skulle då inte jag bekymra mig om Nineve, den stora staden? Kanske vi tycker det är självklart nu. Det var inte självklart för Jona. Alltså Jona, han blir uppriktigt arg för att Gud väljer att ge Nineviterna nåd. Omvändelse, så förlåter han dem, han kommer inte med sin dom över dem. Det här är ett folk som är då välkänt för sitt våld, sin fruktansvärda grymhet. De var också ett direkt hot egentligen mot Jonas eget land, hans eget folk. Så han ser dem naturligt som sina fiender, som Gud ber, åk dit. Tala med dem. Han vill verkligen att Gud ska straffa dem. Och de förtjänar mest troligtvis det. Och det här sätter frågan lite grann på sin spets. Som Jonabok kapitel 4 lär oss. Och det är det att Gud vill föra alla till honom. Alla till honom.
Efter 9/11, alltså terroristattacken mot World Trade Center, så hade vi också en samling i vår kyrka kort efter det. Det var säkert nästkommande fredag efter attacken hade ägt rum. Vår ungdomspastor då, Andreas, han gjorde någonting jag aldrig kommer glömma. Vi brukade sitta i då först en stund i smågrupper, ungdomarna, och själva fick liksom be för varandra i veckan som varit och lite så. Och då hade han skrivit ut bilder då på Osama bin Laden som han delade ut till varje smågrupp. Och så fick grupperna en instruktion då, be och välsigna honom. Och så kom var det här i våran grupp då, vi var 5-6 stycken och satt där någonstans. Och bilden gick runt liksom, så skulle man få be för honom som man ville då. Så kom den till mig och jag sa ärligt till gruppen, jag kan inte be för honom. Jag kan inte välsigna honom och jag känner hat emot honom. Och jag bodde i USA när jag var liten, bara 3 år, från att jag var 4 till 7 år gammal. Och det har lett till att jag har en liksom, någon form av kärlek till det landet. Inte allt som ett land står för, men kulturen trivs väldigt bra där. Om än jag bara varit där 2 gånger sedan dess. Och det här var ett angrepp på honom, det var på landet, det var ett angrepp på hela våran kultur. Hela vårt säkerhetstänkande kom ju i och med detta. Och har förvärrats hela tiden. Det tog mig ett tag. Men övningen lärde mig. Det där är endast möjligt genom Guds kärlek, om den får fylla mig. Och vi har nya utmaningar nu. I vårt land. Och Gud vill att varje människa får möta hans nådhet och upprättelse. Alla folk har varit Guds plan från början. Och nu vill jag visa att det alltid har varit så. Det är inte nämligen som vi ibland kan uppfatta det som, att Gud i gamla testamentet, israeliterna och sedan Jesus, helt plötsligt alla. Följ med här, och ni har bibelord att läsa hemma, att kunna ha som andakter eller så, och fundera vidare eller vid måltiden efteråt. Jag läser inledningsvis psalm 145, några verser där. Herre, allt du har skapat ska tacka dig, dina trogna ska lovsjunga dig. Då har vi allt. Fortsätter han, så att alla lär känna din makt, ditt rikes ära och härlighet. Gud håller sina löften, kärleksfull i allt han gör. Allas ögon är vända mot dig och du ger dem föda i rätt tid. Herren är nära alla som ropar, alla som av hjärtat ropar till honom. Så här kände ju ni, Jona, uppenbarligen inte för nineviterna. Det här är ju verkligen en meditationsövning i kärlek. Be för dem som förföljer dig, säger Jesus. Och den frågan är inte alltid så långt bort som man kan tro. Lyssna också på den här jämförelsen, direkt jämförelse mellan Jesaja 56 och Matteus 21. Profeten Jesaja mottar följande ord från Gud. Mitt hus, syftar på templet, ska kallas ett bönens hus för alla folk. Detta är Herren Guds ord. Han som samlade skingrade Israel, ännu fler ska jag samla till dem som redan är samlade. Noterar ni alla folk? I gamla förbundet. Och så hör ni Jesus direkta utgångspunkter från detta när han rensar templet i Matteus 21. Jesus sa till folket där när han hade vält omkull bord och allt detta på tempelplatsen. Det står skrivet, mitt hus ska kallas ett bönens hus, men ni gör det till ett rövarnäste. Och sen säger han i Matteus 28. Gå därför ut, gör alla folk till lärjungar. Det här har alltid varit nummer ett på Guds hjärta. Alla folk. Och det är gott om en församling också får återspegla den tid som den lever i. Och därför är det en bön som flera här har och lyfter fram och som jag stödjer, att vår församling får bli en församling som inrymmer fler människor från alla folk. Även människor från andra tidigare religioner också. Att de får samlas under Kristus och lära känna honom. Det är ett bönesvar som vi sakta säkert ser växer. Och vi hoppas på en god tillväxt i detta.
Vi kan säga att alla folk är större än bara svenskar eller nyanlända eller något annat så. Alla folk är också olika kulturer i vårt samhälle. Det blir mer och mer differentierat. De brukar ju säga det att förut så kanske kulturerna låg mellan landsgränser. Nu ligger de mellan gatuadresser. Alltså bara i en familj kan ju föräldrarna känna att de inte kan relatera till sina barn. För att kulturen som de lever i är så olika. Hur gör vi som församling? Vi är en distriktskyrka, så det är inte vår kallelse att vara en för smal nischkyrka. Andra har den kallelsen. Och hur ger vi utrymme för den här bredden som vårt samhälle har? Men vi behöver den helige andes hjälp för att få denna insikt. Vi behöver minnas att lärjungarna är samlade i Jerusalem. Och då kommer den helige ande över dem och de får motta orden ifrån Jesus. När den helige ande kommer över er, då ska ni få kraft att bli mina vittnen. Och gå ut över hela jorden. I det står Jerusalem, Samarien och hela jordens gräns. Nu översätter jag fritt från hjärtat. Står för övrigt på våra affischer för Sörbykyrkans söndagsdelar. Sista versen på det här området. Att Jona lär oss att föras hem. Apostlagärningarna 10. Då är det som har hänt är att trots att Petrus har fått undervisning om detta, trots att han har sett Jesus säga till honom ansikte mot ansikte, gå till alla folk, så gör inte Petrus det. Utan han går bara till judarna, bara israeliterna. Och då sänder Gud en syn där han får se en dag under sin morgonbön hur ett skynke kommer ner från himlen och det är liksom alla sorters maträtter. Även det som var orent för judarna. Och så hör han en röst som säger slakta och ät. Det Gud har gjort rent ska du inte kalla för orent. Så knackar det på dörren och så står Cornelius där nere. En medhjälpare från Cornelius som är hedning då. Och säger kan du komma till vårt hushåll och berätta om Jesus Kristus. Och Petrus gör det. Lite bävande och börjar predika och så står det att människor kommer till tro och omvänder sig och så säger han nu förstår jag verkligen då har han fått en helig ande som gåva, han har hört Jesus berätta och prata och undervisa, allt möjligt har han sett utan att begripa. Det ger oss en hint om hur svårt det kan vara för oss att få liksom ögonen på detta. Så säger han, nu förstår jag verkligen att Gud inte gör skillnad på människor. Utan tar emot dem som fruktar honom och gör det som är rätt, vilket folk han än tillhör. Detta är det ord som Gud sände till Israels folk när han förkunnade frid genom Jesus Kristus. Han som är allas Herre. Här får vi förklaringen. Gud utväljer Abraham, förkunnar för honom vem han är. Abraham, Isak och Jakob, de blir till ett stort folk, hamnar i Egypten, får bygga upp, äta upp sig. De blir slavar, de återvänder till Israel. De finns där och de, genom profeterna får de upptäcka mer om vem Jesus och Gud är. Jesus kommer och han fullbordar hela den delen. Så att alla kan få höra om Jesus Kristus. Det här är en av de tydligaste liksom instruktionerna som finns till en församling. Uppenbarligen en av de svåraste att ta till sig. Annars skulle inte en av Jesus lärjungar höra allt detta och ändå inte förstå på djupet. Så att det är därför vi behöver den helige andes gåva. Och jag försöker tala om det rätt ofta, om den helige ande, smått och stort. Därför att Jesus talar så mycket om den helige ande. Tar du bort den helige ande ifrån Bibelns undervisning får du en tung börda, en ouppnålig kallelse. Tar du in den helige ande så kommer du få ett äventyr. Jesus, när han sänder ut dem till tjänst i Johannes 20 innan sin död, så står det så här, han andades på sina 12 lärjungar och så sa han, ta emot den helige ande. Nej, innan han dör säger han i Johannes 16 och 17. Jag ska sända er hjälparen. Han ska undervisa om den helige, om hela sanningen. Apostlagärningarna 1. Ni ska få den helige ande för att kunna bli mina vittnen. Ja. Inte ja, utan snarare kom med detta.
Lär mig, lär mig, lär mig. Så Jonabok lär oss att fundera, han lär oss att föras hem med Guds vilja och han lär oss att förändras. Och det här är ibland det mest spännande i den här text tycker jag. Vers 2 ser vi hur Jonas säger: Herre, var det inte det jag trodde redan där hemma? Han säger det lite bitskt och lite ironiskt, lite sarkastiskt. Vad är det som har hänt nu? Jo, Gud säger till honom: åk och predika. Han predikar dom och då ska domen komma. Men de omvänder sig så domen kommer inte. Och då säger Jona: det var väl det jag visste. Du skulle inte komma med din dom över dem. Jona, han förstår Guds vilja i tanken men inte i hjärtat. Det som kallas för världens längsta halvmeter. Och jag tror Jona är också ett exempel för hur det kan vara för oss. Vi tydliggör det grann. Vad är det som händer här? Jag visste ju, säger han ju här i vers 2. Jag visste ju att du är en nådig och barmhärtig Gud. Sen till vrede och rik på kärlek. Beredd att ångra det onda du har hotat med. Det är en fantastisk beskrivning på något vis av vem Gud är. Och han tillhör den här kunskapen. Han har själv mött den. När han är Jonas i valfiskens buk, då är han ju väldigt glad att Gud är nådefull och barmhärtig. Och han liksom ber om hjälp. Och liksom, det står i vers i kapitel 2. Jag ropade till Herren i min nöd och han svarade mig. Ur dödsrikets inre steg mitt rop och du hörde min röst. Räddningen kommer från Herren. Och där har han en stor lovsång när kunskapen handlar om honom själv. Och här handlar det om någon annan. Och det blir betydligt mer komplicerat. Det blir ju som när man liksom... Det här ligger ju så nära oss. Jag läste en bok om församlingsutveckling och smågrupper. Och det var ju en mindre grupp människor som samlades och hade funnit gemenskap i varandra. Hos varandra i någon form av bönegrupper. Eller det var i kyrkan, jag vet inte riktigt. De var så glada över att det hade funnits ett sammanhang för dem att få komma med det. Och få kristna vänner och bekanta. Sen ville fler vara med och då sa man: nej, vi vill inte släppa in några fler. Men det du har fått som gåva, ge som gåva. För några veckor sedan så var det en familj här, eller ett par, som hade gått här bara en kort tid nu, faktiskt nästan över ett halvår sedan. Och de sa: vi känner oss så väl emottagna här, vi kan vara oss själva, vi slappnar av i kyrkan. Ja, men det är jättepositivt. Folk är snälla mot oss, ler och lite så. Och liksom, de var avslappnade. Det betyder jättemycket för dem. Ja, men vad fantastiskt, sa jag. Tänk att du nu får vara den välsignelse till de andra som kommer nya till vår kyrka. Och det var så roligt att se deras reaktion. Båda två tappade som hakan, bokstavligt talat, och sa: oj, det har vi aldrig tänkt på. Kan vi få betyda det till andra så som de redan har betytt för oss? Ja, men absolut, sa jag. Om det kommer en ny här den här veckan, de har ingen aning om att ni bara har gått här 2-3 gånger. För de är ju ni en fast interiör. Så att det väcker perspektivet här då. Nu handlar inte det här om någon bara inom en kyrkolokal, men vi kan ta det som ett exempel. Jona förstår Guds vilja i tanken men inte i hjärtat. Och vi kan förstå Guds vilja för församlingen i tanken. Stödja varandra, välkomna andra, berätta om Jesus och så vidare. Bära varandras bördor. Kan vi få förstå det i hjärtat? Och svaret på den frågan är ja. För Jona, han exemplifierar det man kallar för den gamla människan. Ett uttryck som vi har i kyrkan, den gamla människan. Att man vet vem Gud är men inte vill ha någonting med honom att göra. Det är ett exempel på den gamla människan. Varje människa har detta inom sig. Det man kallar för den gamla människan och den nya människan. Den gamla människan kallar man ibland för den gamla Adam och den nya människan det är Kristus i oss. Och vad det här betyder är lite svartvitt och förenklat. Om ni tänker att vi har som två, en form av här en jämvikt. Och så kan det gå upp och ner här olika poster. Innan vi blir omvända till Kristus så regerar den gamla människan helt ut.
Beroende på erfarenheter och uppväxt så kan vi framstå som mer eller mindre goda eller tillvändiga till alla människor. Men i grund och botten regerar den gamla människan. Det är symbolen för min vilja, det jag vill göra, det som är mina drömmar, min plan, min utstakade väg. Alltså allting handlar kring mig. När vi kommer till tro så aktiveras den nya människan. Det är den heliga ande, Kristus som bor inom dig, som börjar tala. Och som genom att du låter den människan matas, låter den heliga ande uppenbara för dig, så växer den nya människan inom dig. Och då kommer automatiskt den gamla människans makt i ditt liv att minskas till det som är andens frukt. Det är inte din frukt, det är den heliga ande Kristus i digs frukt. Kärlek, glädje, frimodighet, tålamod, självbehärskning, mildhet, ödmjukhet. Vad handlar det om? Det är Guds verk inom dig. Det här påverkar dina värderingar, det påverkar dina relationer, det påverkar hur du ser på dina pengar, det påverkar allt. Mer och mer och mer. Det här är en fantastiskt spännande resa. Och då minskar den gamla människans makt i dig. Vi kommer alltid ha den här. Ibland känns det lite så, ibland känns det lite så. När du dör och uppstår i himlen och får se Jesus Kristus ansikte mot ansikte som Paulus skriver, då har den nya skapelsen segrat helt och hållet. Men det är viktigt att förstå att det här är Guds kamp inom dig och du inbjuds att låta den nya människan regera. Så Jona, han förstår Guds hjärta, men han säger samtidigt men. Men du måste väl förstå hur förskräckliga de här människorna är. Eller du måste väl förstå mina omständigheter. Du måste väl förstå hur mitt tidsschema ser ut. Du måste väl förstå hur min uppväxt har varit. Du måste väl förstå, jag förstår att du vill detta, men... Och då vill jag återvända till den första punkten. Fundera. Ta det samtalet med Gud. Istället för att säga men, säg Gud, du berättar att jag kan älska dig av hela mitt hjärta, av hela mitt själ, av hela mitt förstånd. Du vet, när jag ser på hur jag älskar dig så verkar det här vara en omöjlighet att få på plats. Hur har du tänkt? Exempelvis. Eller du vill att jag ska liksom älska min nästa som mig själv. Jag har ju knappt tid att älska mina barn, känns det som. Hur har du tänkt att jag ska kunna ha tid för någon till och med utanför min familj? Ta det med honom. Och så kan man tillägga den här förbönen. Du vet allt om min situation. Du vet också allt om min framtid. Led mig och ge mig mod att våga gå den väg du leder. Sätt över tilltron till honom. Jonas ville aldrig åka, hade ingen plan på hur det skulle gå till. Hur skulle han ta sig till Nineve? Gud hade en plan att bevara och beskydda honom för det uppdrag som han hade fått. Det är det här som är livet så spännande som kristen. Att få stiga in i det här perspektivet. Få komma in i det. Vara den du är. Inte kritisera det du är eller se ner på dina egna gåvor eller funktioner eller händelser. Men bara låta den nya människan växa och den gamla dö mer och mer. Det är inte så lätt. Men tack och lov är helig ande vår hjälpare. Jona, han är besviken. Men man ska ärligt också säga att han är ganska självupptagen. Och jag märker hos mig, ibland kan jag vara besviken och sårad. Och ibland är jag rent ut sagt bara självupptagen. Och vi behöver få våga se också när vi är självupptagna när det kommer till oss. Han är självupptagen i den bemärkelsen av att när det handlar om att det ska gå bra för honom själv, då är Guds vilja god. När det handlar om andra, då tycker han inte att det längre är gott. Jag har hört ett bibelord där en text är liksom kursiverad, en understryken, och ett bibelord som får sammanföra de här två. Det är första Petrus bok kapitel 2. Petrus förklarar nämligen följande. Han säger att Jesus bar våra synder i sin kropp upp på korsets trä för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår är ni helade. Ni var som vilsegångna får, men nu har ni vänt om från era själars till era själars herde och vårdare. Något av det svåraste som människa är att inse att man har faktiskt vänt bort ifrån sin själars herde och vårdare. Men det glada budskapet är att du kan få vändas tillbaka till din själars herde och vårdare. Jag blir glad för mig kontinuerligt när det händer. Det här händer hela tiden i mitt liv. Redan nu, jag har en bön som pågår inom mitt inre där jag märker att Gud arbetar med mig på ett särskilt område just nu. Och jag måste ta mod till mig varje gång jag ber över det här området. För jag är orolig vad det kommer leda till, även fast jag vet att hans väg är det bästa för mig. Får se vart det kan landa i. Vi behöver förstå att vi har också synd
som vi kan få dö bort ifrån. Synd är att inte vilja göra Guds vilja. Men vi blir också sårade. Vi ska inte blanda ihop de två. Har vi blivit sårade behöver vi inte be om syndernas förlåtelse. Det kan vara rent ut sagt destruktivt att göra det. Hur skiljer man på detta? Ja, man får ha den helige andes vägledning för oss. Vi behöver komma in på upploppet här för Jona kapitel 4. Och det är avslutningen. Får Guds vilja ske med mig? Ni har bilden av den kända målningen från Sixtinska kapellet där Guds hand och Adams hand, eller våran hand så att säga, möts. Den är tolkat som att Gud sträcker ut sin hand, men han ger oss den lilla, lilla egna viljan att sträcka ut den, att ta emot den. Och någonstans där befinner sig också Jona. Gud säger ju, skulle jag då inte bekymra mig om Nineve, den stora staden där det bor över 120 människor som inte ens kan skilja på höger och vänster och dessutom många djur. Och det är så som boken slutar efter deras samtal. Jona är arg och bitter att Gud älskar alla lika mycket, inte bara honom. Och Gud säger då, men skulle inte jag bekymra mig över alla människor? Och då gör jag nu ett tillägg, brukar inte sluta med saker utanför Bibeln, men nu gör vi det den här gången. Därför i judisk tradition så finns det en avslutning på Jonabok. Vad hände sen efter han hade sagt de där orden Gud? Då berättas det följande. Jona föll då ned på ansiktet och sa, styr din skapelse enligt ditt mått av barmhärtighet, som det står skrivet, att Herren vår Gud är barmhärtighet och förlåtelse. Så de funderar, de brottas. Sanningen om att Gud vill föra alla till sig växer inom Jona. Han fortsätter att vara besviken på Gud, ifrågasätta, ta upp alla de här svåra frågorna. Och sakta men säkert så leder det till att Jona förändras. Till den punkten där han faller på knä, böjer sig under Guds vilja och helt enkelt accepterar den för sitt liv, för ninevitarnas liv. Och det kan också du och jag få göra i saker som vi stångas mot. Både i Guds plan för våra liv, det vi är med om, och även Guds ord. Låt oss då få avsluta med en bön. Jag har skrivit den längst ner på pappret. Och när vi har bett den så kommer vi får lyssna till ett musikstycke, och det är till för att det vi har hört idag ska få landa. Du kan få samtala med Gud om det som just nu ligger överst på ditt hjärta. Det finns möjlighet att röra sig i lokalen, falla på knä här framme och kring ljusbäraren och bönerna. Och efter en stund så avrundar jag gudstjänsten om en 2-3-4 minuter, och det finns möjlighet också efter det att förbli här. Låt oss be. För mig till dig, lär mig förstå dig och följa dig. Förändra mig, låt min vilja bli att göra din.